Ja, god morgon, god morgon. Välkomna till dagens vlogg. Klockan 7:30 och ja. Vad har vi för datum idag? 19 augusti. Vaknar av att det stänkte ner på min rum. Grejen är, det läcker liksom inte någonstans här runt om. Utan det är här inifrån som det kommer. Husvagnen har liksom stått hemma. Det här när det har regnat. Vi var på Öland i somras och det spöregnade. Och inte fan kom det in vatten då. Så jag har ingen aning om varför det gör det nu. Och mitt täcke här. Nej, det är dyngsurt. För att det har liksom droppat på mig. Förmodligen ett par timmar alltså. Så jag vet inte fan hur jag skulle lösa det här nu. Jag blir så bara trött. Nu är vi inne på ICA och handlar ju. Och frugan är på hundutställning. Grejen är så här att jag brukar kalla hennes hund för räven. Oj, kalla hennes hund för räven. Nu har jag köpt rävläsk till henne. Det är gött. Det måste man ju ha. Smak av gröna äppel. Och den är ekologisk också. Dagens meny ser ut så här då. Potatisgratäng, bakelse, grekisk sallad och grillad oxfilé. Jag tog 5 bitar oxfilé, kostar 200 spänn. Det är sjukt för fan. Men det räcker ändå. Det har vi ju. Vad gör vi nu, unga? Vi ska smaka den här. Ja, pappa tycker det är jättegott, men ni har ingen aning om vad det är. Men varsågoda att smaka. Okej, 1, 2, 3. Väldigt god. Vad tyckte du, Noah? Fisk. Ja, men var det gott? Så nu ska vi fortsätta käka här och sen ska pappa. Sen ska pappa lite senare träffa loss different faktiskt. Och sen ska vi grabbarna och tjejerna i det gänget. Sen ska vi gå till lekplats. Det får ni göra med mamma ju. När hon kommer. Pappa ska ju träffa några andra från YouTube. Så det blir kul. Men nu ska vi checka vidare. Måste ju liksom filma liksom. Ja. Jag ska gå dagen åt helvete. Jag satt ihop en femkamp. Det är innan jag ska presentera den. Vi tog ju ungefär de här grejerna som vi sa. Men vi tänkte som första gren Vasalopp inklusive ett styrt race. Som första gren. Man har 3 skidor för lag. Man ska försöka ta sig med de där skidorna. Och sen så kör man ett styrt race. Jag tror inte på stilter som Emil i Lundberg. Så den är lite kul. Så den tänkte jag skulle ta först. Och sen så är det korslaget. Som vi pratade om, kodäckna. Och sen så däckracet, det är en bra teamövning som ni kommer ha kul på. Bra samarbetsövning som man får jobba lite grann för att få en bra tid. Och sen så tänkte vi här stoppduell, en gladiatorduell. Och sen så avsluta på mattorna med sumo och wrestlingen då. Det blir bra. Det blir bra. Hot! Vi ska dela in i 2 lag. Vi kan ta det här ut. Jag kan ta upp. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow. Through the sun rays and I...
them to see the horizon turn us to thousands, and we'll grow in number. Fueled by them to see the horizon turn us to thousands. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go through the wastelands, through the highways, and on. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And I... Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go.
Taggen börjar fylla. Det är fint av mage. Ja. Fina verktyg hänger under tak. Eller hur? Lite så. Oj, shit, fan. Oj. Fan, jag känner att du är för mycket sushi. Det kommer jag aldrig. Ja, besticken är här i början. Det är slutordet då. På det här. Ja, vad ska jag göra? Ni har inte ens sagt vilken det är än. Nej. Så att nu får ni göra det. Ja. Tja, tja. Okej, det är bara tagit två på den blick. Ja. Ja, men vad ska jag göra? Ni då? Tack för idag. Ja. Tack för idag. Los Different tackar för tiden i Norrköping. Vi ses igen. Ja, det var kul. Det var jävligt kul. Jag lär ju typ ont i min kropp imorgon. Men det var det värt. Ja, faktiskt. Det är jävligt värt. Ja, men gå in på deras kanal och prenumerera. Jag kommer lägga en länk i beskrivningen. Ja. Prenumerera Jockes kanal också. Den är ändå håller på. Ja, precis. Jocke boy. Ja. Fel Jocke. Du kan du filma när han gör ett avslut. Ja, nu kan du få göra vårt avslut. Ja. Nej, fy fan. Jo. Sån jävla press det blev.